Jag ser alla full ut av vax. Ja, men jag har inget smink. Och mitt hår är inte tvättat. Ja, men det är inte du som brukar få kommentarer om att du ser ut som 8, så tyst. Hämta Lusas påse som hon så glömsk och glömde. Mm. Jag har fått lite... Oj. Alltså, du kan aldrig vara seriös när du ska göra sådana här videos. Du sitter så här tyst och sen när man ska börja så börjar du skratta. Ja. Kan vi bara köra nu? Förlåt. Tack. Hej på er! Idag sitter jag här med Lucas. Who are you? Jag vet inte. He's my boyfriend. Okej. Va? Du bara, va? Jag vet inte så. Va? Sen när? Eller hur? Vad ska vi göra idag? Vi ska göra en Snapchat Q&A. Yeah! Jag la upp på min My Story och bara, när vi, för vi har varit i stan. Och sen så var jag på väg hem och jag bara, vi ska göra Snapchat Q&A, bomba in med frågor. Och jag var jätteförvånad att jag har fått så mycket Snapchat som jag faktiskt har fått. Jag tycker det är jättekul. Okej, så här ser man min Snap. No, my. Inte alls. Här är min Snap, så jag har liksom, som ni ser... Jävlar. Fått lite grann, Ador. Vad är det här för något? Ja, det är också fortfarande. Holy shit. Ja, jag har fått lite Snapchat, så jag tycker vi börjar här nerifrån. Okej, för att ni ska se så gör jag så att jag zoomar in när jag liksom öppnar Snappen. Och sen zoomar jag ut när vi svarar på den. Vi öppnar första frågan från Bieber. Hur många barn vill ni ha när ni blir äldre? Vad säger du? Det är fan en bra fråga. Du är jätteintresserad av det här med barn. Något. Alltså, ett barn, det känns för lite. För då blir det liksom, barnet blir så ensamt. Ja. Så jag skulle säga två. Alltså jag är jätteosäker för att jag har typ hela mitt liv velat ha så här 10 barn typ. Alltså... Det vet ju du. Du vet ju det. Men ja, alltså jag tror ändå typ så här 2 eller 3 kanske. Okej, nästa snap är från Sandy Tiger. Om ni var ett djur, vad skulle ni vara? Oj, vill du svara först? Det var en svår fråga faktiskt. Om jag skulle vara ett djur, alltså jag funderar på att vara typ någon så här hund eller någonting som alla bara ger så mycket kärlek till. Bara så här söt. Mm. Och samtidigt vill man vara någon så här vilt djur som bara kan få leva fritt. Mm. Vad skulle du vara? Alltså jag känner att jag skulle vilja vara ett husdjur faktiskt. Fast jag vet inte vad. Kanske en katt eller en hund. Okej. Okay. Något utav det. Det känns bäst. Nästa fråga är från Julis. Älskar er. Det var ingen fråga, men... Alltså, varför glömmer jag oss som har ut? Vi älskar dig också. Ja, absolut. I alla fall jag. Mm. Du måste älska dem. Annars... Jag älskar dig. Det vet jag redan. Mm. Men du måste älska dem. Ja, du älskar dem för att de älskar dig. Ja. Mm, där har vi det. Bra. Det är jättemånga av er som har skickat så här chattar. Och det... Ni ser ju inte ens. Går bra eller? Ja, whatever. Så här blåa alltså, chattar på Snap. Och det är lite tråkigt, för jag vill ju faktiskt se er och höra era röster om ni så här skickar videos och sånt. Men vi kör vidare med lite chatter då. Munken Monkey. Det här är ingen fråga, men du är bäst på YouTube och jag älskar dig. Vad sa du? Jag älskar dig också och tack så jättemycket. Jag gör så här, om det är chattar så liksom visar jag inte upp dem, utan då bara läser jag upp dem. För er som nu har skickat saker till mig och ser att jag har öppnat det, så bara som ni vet så jag läser allting. Men jag svarar inte på allting just nu. Går du kvar på base? Och nej, det gör jag inte, men jag funderar på att börja igen. Här är en tjej som frågar, hur träffades du och Lucas? PS, älskar dig i din kanal. Du stavar Lucas fel. Men. Jag sa det med K. Det är inte okej. Inte okej. Vi älskar dig också. Och tack så mycket. Hur träffades vi? Ja, du kan ju ta den. Ska jag dra den? Dra historien. Okej, det var så här. Jag har en kompis som har en kompis som gick i Lucas klass i typ 1 eller 2 dagar. Yes. För att så här prova hur det var att gå i skolan. Typ. Hon kanske skulle börja där. Hon gjorde inte det. Nej. Men hon kanske skulle gjort det. I alla fall, så de la till varandra på Snapchat. Och sen så var min kompis med hon som provade i Lucas klass. Och bara, ja, kan jag få hans snap typ? Jag vet inte. Nej, jag kommer inte ihåg. Hur det hände, men de kanske snackade om Lucas, who knows. Och då fick hon hennes snap. Och sen så var jag med då min kompis på nyårsafton. Och hon bara, jag snappar min kille, bla bla bla. Och jag var spännande, kan jag också få hans snap? Så började vi snappa. Och sen så kände jag så här, shit, I really like him. Så att vi träffades.
hemma hos dig. Det var lite konstigt. Ja. Så vi träffades genom gemensamma kompisar, fast egentligen inte. Inte överhuvudtaget. Men nästan. Nästan. The Foo Girl. Hur gammal var du när du tappade din oskuld? Jag visste att jag skulle få massa frågor om så här oskuldsgrejer och sånt. Och jag har sagt i en tidigare Q&A att jag inte riktigt vill prata om typ så här sex och sånt. Jag är fortfarande bara 15 och att jag känner att jag har fått upp det på min kanal när jag tycker att det är lämpligt liksom. Att jag inte behöver dela mitt sexliv med hela världen, för att det är faktiskt så att alla kan se en YouTube-video. Det är inte bara någonting jag går och delar med mina kompisar eller så här. Spännande också att du frågade liksom vilken ålder jag var i, för att jag har faktiskt aldrig svarat på om jag är oskuld eller inte. Men whatever, who knows? Hur länge har ni varit tillsammans? Oh shit, det är 10:e idag. Mm. Så det är 9:e. 9:e, så det är 14 dagar kvar till en månad. Ett år, en månad. Till en månad, ja. En månad. Ja, så typ lite mer än ett år. Oskar frågar till din Q&A. Har du något ordspråk som du lever efter eller vill leva efter? Alltså grejen är att jag har haft massa så här quotes eller vad man ska säga som jag har typ ibland satt upp på väggen och grejer som jag bara shit, det här motiverar verkligen mig. Men de har typ försvunnit. En sak som jag, eller en specifik som jag kommer ihåg är typ så här: hard work beats talent when talent doesn't work hard. Alltså att om man jobbar hårt så kommer man lyckas även om man inte har talangen. Alltså så att någon som har talangen och du som inte har talangen, om du jobbar hårt kan du fortfarande slå den. Alltså, förstår ni vad jag menar? Jag hoppas det. Har du något så här bra ordspråk? Men nej. Malin, vad är ditt mål med YouTube? Mitt mål med YouTube? Jag vet faktiskt inte. Jag håller fortfarande på med YouTube för att jag tycker det är väldigt, väldigt roligt. Så det är liksom fortfarande, det är därför jag håller på med YouTube, för att jag tycker det är kul. Och så länge jag tycker det är kul så tror jag absolut att jag kommer fortsätta. Jag ser nu en lite större framtid inom YouTube. Jag vill jättegärna jobba med det och fortsätta hålla på med det under gymnasiet och längre fram. Självklart om jag fortfarande tycker det är kul. För att jag känner inte att det är någon anledning att fortsätta med det om jag inte tycker det är kul. Coola Kristin, hur är Lukas bakom kameran? Jag stavas med K, tack. Jag tycker Lukas är alltså ganska mycket som i videosarna, faktiskt. Så du tycker att det är mig själv på videos? Ja. Det är väl bra. Men det är också så här svårt att säga för mig. För ni kanske uppfattar honom annorlunda i en video än vad jag uppfattar honom. Såklart att jag ser honom som sig själv i en video. För att han är sig själv där. Men Lukas är väldigt snäll och väldigt omtänksam. Han är helt enkelt bäst. Jag vill inte säga för bra saker, men för då kanske ni snor honom. Ja. Så att det räcker med komplimanger där. Tror ni att ni kommer vara ihop resten av livet och i så fall varför, undrar Hilma Queen. Alltså det här är så svårt att svara jag vet. På, för vi är så unga. Mm. Alltså jag kan inte svara om vi kommer vara tillsammans liksom hela livet, men ett bra tag framöver i alla fall. Mm, det tror jag också. Vi pratar ju ganska mycket om så här framtiden och så. Vilket är bra. Och det är ju bra att man ändå ser en framtid med varandra. Men sen så, man vet ju aldrig vad som händer. Alltså det är jättesvårt att svara på. Sen frågade hon en till fråga. Har ni blivit mobbade någon gång? I så fall om vad? Vem ska börja? Du kan börja. Alltså grejen är att det är en så här svårdefinierad fråga. För att när jag gick i typ 8:an så hände det en grej i min skola. Med typ mig och en person. Och sen blev det så här lite att folk började lägga kommentarer. Och folk började typ frysa ut och sådana saker. Och just där och då reagerade jag inte så jättemycket på det. Jag mådde väldigt dåligt av det, men jag liksom reagerade inte på det, för att jag tänkte liksom att whatever, jag håller mig undan, det går över. Men däremot efteråt, när jag liksom pratat om det hos typ så här BUP och typ kuratorn i skolan, så har ju hon förklarat för mig liksom att så här, det du har blivit utsatt för är mobbning. Och då har jag direkt bara stopp, nej. För att jag uppfattade det inte som mobbning just då. För att för mig är mobbning ett så fruktansvärt starkt ord. Tyvärr. Jag har liksom fått det implantat i hjärnan för att man pratar så mycket om mobbning. Alltså jag förstår att det är vanligt och det är därför man pratar om det. Men för mig var det så här, mobbning är liksom när någon sitter ensam på luncherna, hon är ensam på rasterna, hon blir slagen av folk, blir puttad i korridorerna. Alltså för mig var det ett så starkt ord liksom. Så för mig var det inte liksom mobbning. Andra tolkar ju det som mobbning, om jag berättar om det för någon. Och om vad känner jag lite för privat, just eftersom att det var i min skola och många tittar på mina YouTube-videos och jag känner inte att jag vill liksom dra upp det. Du då? Alltså jag skulle säga, själv tror jag att nästan alla har blivit mobbad. Ja, mobbade, förlåt. Ja. Det, alltså, det kan ju verkligen vara den minsta lilla sak.
Fast mobbning är ju inte bara så här kommentar. Fast jo, det är ju det också. Det är det som är problemet. Mobbning är ju upprepade kränkningar. Så det kan ju inte vara en liten sak som du är ful i korridoren. Det är inte mobbning. Nej, men då händer det ju inte bara en gång. Det är sällan någon säger du är ful en gång till dig i korridoren. Ja, jag skulle säga att det är väldigt svårt att liksom just säga vad mobbning är. Men? Jag skulle nog säga att jag också kanske blev mobbad. Och just vad tänker jag verkligen inte berätta. Men jag blev lite utfryst och saker och ting hände. Folk snackar skit. Som fan. Mm. Så jag och Lucas har faktiskt ganska liknande så här past. Mm. För det var ju också mellan dig och en person och sen blev det alla involverade liksom. Precis. Och började så här lägga kommentarer och skit. Det var ett väldigt långt svar, men jag tycker det faktiskt mobbning är viktigt att prata om. Det var en jättebra fråga, Hilma.